Att behandla andra som mål och aldrig som medel. Och mig själv som mål endast i min egenskap av medel. Att förskjuta gränsen mellan subjekt och objekt i mitt väsen ända till den punkt då subjektet, om än i mig, är utom och över mig. Och hela min varelse, sålunda ett verktyg för det i mig som är mer än jag.